Veckans Sparpodd gästas av Rasmus Järborg, Nordnets egen produktchef och det blir ett spänstigt och underhållande samtal om allt ifrån produktutveckling och vision för Nordnet till hans egen investeringsfilosofi och hur han har fått döttrarna att komma igång och spara på börsen. Ett roligt samtal, precis som det ska vara i poddformat så här på sommaren. Nu tar vi kör igång! Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden ny vecka. Denna gång sitter jag här med våran produktchef Rasmus Järborg, välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Kul att ha dig här. Det, är, det här kommer nog bli ett spännande samtal, både lite om aktieinvesteringar, lite barnspar, kanske någon war story från investment banking-tiden. Ja. Vi får se. Vi får och se. någonting däremellan. Ja. Men så här, jag tänker att kanske några av våra lyssnare här på Sparpodden som följer Nordnet har kanske snappat upp dig eh, i någon blogg, i Twitter, och så där. men kan inte du bara med dina ord berätta, vem är Rasmus Järborg. Oj, vilken stor existentiell fråga. Ja. <laughs> ja, men på Nordnet i alla fall så är jag eh, produktchef, som du sa. Eh, vilket hos oss betyder att jag ansvarar för både våra affärsområden. Så det är securities Brokerage för all börshandel, Mutual Funds för fond. Det är credit för våra lån, men även eh, då förstås pension ur ett produktkontext. Men huvudsakligen så är jag även min egen chef när det gäller produktägare och produktdesigners för webben, appen och och sen har jag också nordisk marknadsföring. Så egentligen alla de roliga delarna ansvarar jag för. Ax till limpa, ta fram en finansierad produkt, designa den, bygga den, lansera den. Aha. Och jag tänker, där noterade någon att det var mycket engelska. Ja, äh... det heter, våra affärsordnanden heter så, så att vi har ju engelska som koncernspråk. Ja, det är sant. Men, och det kommer ganska naturligt för dig. Du har ju spenderat rätt mycket tid i London. Ja, jag har det. Min, min pappa var diplomat, så att jag är sån här Diplomatic brat som får flytta var tredje år och byta skola och kompisar och land. Okay. Men engelskan var då genomgående. Den var konstant. Ah, ah, men nu kom vi in lite på den personliga rass, men, ja. också, men eh, hur, När började ni flytta runt? Det här har varit hela uppväxten, Ja, precis. Så vi flyttade när jag var tre månaders bebis till New York. Ja. Eh, så att Jag bodde där som jag minns inte mycket därifrån. men Min brorsa är född i New York. och Sen flyttar vi till Pakistan, Oj! som man ja. gör. <laughs> Så där var vi bara två år. Det var lite våldsamheter, de brände i amerikanska ambassaden. Min mamma hittade en teckning som jag gjort på balkongen som heter Rasmus 5 år. Amerikanska ambassaden brinner, som hon lät rama in och gav mig julklapp härom året ja. Sen blev det i Sverige. Kort, jag gick ettan, tvåan och halva trean i svensk grundskola. Sen blev det Warszawa i Polen under kalla kriget. När vi var buggade av påsk, militärunderrättelse och sådär. Sen, så sen var det kontrast, för direkt från Polen då, in till London då, under äh, liksom, 89, äh, till 93. Och Sen blev jag skickad till Siktene skolan för att bli svensk. Jag sagt. Så att, äh, Oj! Äh, jag jag talar inte riktigt för Lundgrensk svenska, men nästan alla mina prepositioner var fel. Och sen så Efter Handelshögskolan så stack jag tillbaka till London i egen regi och var där tio år. Men sen har det varit Sverige och sen har det varit Sverige. Ja. Men alltså vilken spännande story. Var, var, hur mycket minst då det här flyttande runt? Var, var det många gillar ju det här att liksom rota sig och skaffa sina stabila vänner och sånt. Det, det fanns ju inte på kartan riktigt. Nej, jag för mig var det ju normalt så jag, jag har inte reflekterat på det tills jag träffar min fru då, som född upp och sen och hennes föräldrar bor kvar i samma villa liksom, ja. så det, kontrasten är rätt stor där men för mig var det väl jag tycker det var spännande och man har liksom uh, lärt jag har lärt mig väldigt mycket om andra länder och kulturer. Men också lärt mig att bli något av en social kamelant. Man måste kunna passa in snabbt på nya skolor. och Lära sig vad som hände förra året. Även om fast jag inte var där. Att kunna hänga med på de stories och skämten. Och så har jag kvar de bästa vännerna från alla ställen. Så ah, att det är ja. lite kul. Så man behöver aldrig betala för hotell när man reser. Men är du liksom... Är du ändå, ska du ändå känna att du är rotad och hör hemma här i Sverige? Eller är du lite så där? konstant uh, letar efter någonting nytt. någonting liksom. Jo, men det, jag är väl ganska otålig själv. Ja. Men uh, min första dotter är född i London, men, men min andra är född i Stockholm. här. Och sen har de, de har ju bott där så som de minns hela sitt liv, så att jag är nog rotad i Sverige. Däremot tycker jag också att hela den digitaliseringen gör ju att Liksom, jag kan känna att jag lever ett internationellt liv i Sverige. Ja, ja. Jag väljer själv mina, vilka jag följer på Twitter och vilket serie jag ser på. och vad jag tar vad med i ett källor. Nu kan jag lyssna på NPR-news i bilen. och Så, där. så att det, ja. det funkar. Vi får, vi får se om det är någonting av den uppväxten som har format dig som investerare när vi väl kommer ja. in på det sen. Möjligen. Sigtuna är ju ändå lite spännande. Det är lite unikt. Så här, internatskola. Ja. Äh, hur, hur var det? Nej, men det, är många, det finns många skräckhistorier. Det beror väldigt mycket på hur man kommer in och hur det ja. passar. För mig var det kanske tre bästa åren i livet. Okay. Uh, tänkte dig bor i en korridor liksom, med dina 10-12 bästa vänner. De är någon meter bort. Jag slapp dela rum. Jag började första ring så att jag slapp den här vad kallas, så kallade debatttiden. Ah. när man ska passa upp på de äldre eleverna. Och så där. Men det funkar som min familj. Så att liksom som är, om telefonen ringer, det här var förra mobiltelefonen, då den som är yngst får springa och svara i telefon. Oj. Och så, så reser man sig upp Och det kommer en äldre i rummet och hälsar. Uh, och, så. <laughs> <laughs> och tacka för maten. och alla de Jag tycker det, det var, det var väldigt, väldigt roligt. Det var otroligt befriande nog, att börja så tidigt och stå på egna ben. Uh, man var tvätta sin egen tvätt och ja. hålla rent på rummet. Och, och göra ämbeten som det hette. Man hade tidig disk eller sen disk. Eller så var man frukostvakt eller tevakt. Och... Oj, ja. Ja, men väldigt disciplinerande. Man ja. fick växa upp man fick uh, lära sig lite vet. och Sätta gruppen för sig själv och lite sånt. Eh, det är väl det kanske många söker i militär, att man får ja. den typen av infallsvinklar också. Ja, och Det missar jag, vilket jag kan ångra för att jag var skriven utomlands fortfarande. Så att militären, nej, de kom ikapp med mig när jag var 21-22 år hade gått ett par år på Handelshögskolan. Och då var det just i den vevande mitt de av pengar, så de kallade in mig och tog en titt. Jag är två meter lång så jag sa du får inte plats nej. <laughs> i någon ubåt, stridsbåt eller, eller pansarvagn. Och vi har inte råd att ha dig, så plugga klart du. Hejdå. Nej. Ja. Du, du mäter två strax över två meter. Nej, två prick. Två prick över havet. 200,02 enligt militären i alla fall 20 år sedan. Ja, <röks> ja det, det är bra. Det är jämnt och stabilt. Exakt. Jag försökte alltid när jag var yngre vilja väga 100 stycken och så. 200. Ja. <hav> nu, nu skulle jag önska att jag bara vägde 100 igen. <röks> <röks> ja, okej. Okay. Ja. Men. Äh, någonstans, det här är ju ändå sparpodden och vi ska snacka yes. börsinvesteringar. Yes. Jag är ju lite nyfiken så här, när fick du influencer, när fick du liksom reda på aktier och börs och investeringar och sådär? När kom det till dig? Ja, det är en bra fråga. Vi har ju snackat lite innan här så jag försökte komma för Min pappa var UD-tjänsteman, mamma är sjukgymnast, det var ingen som jobbade med, med, med business eller, eller investeringar alls. Utan det var nog mina morföräldrar. Min morfar hade köpt allmansfonder i Vietnam och även premie i Vietnam? Nej, i mitt namn. Mm, i namn? Okay. Inte Vietnam, det hade varit en väldigt exotisk <håh> investering på 80-talet. Ja, okay. yeah. <håh> äh, och äh, Även de här premieobligationerna, jag vet inte om de finns kvar? Ja, de ger inte ut nya, jag Nej. vet att de finns kvar lite. Det där är ju väldigt spännande. Det är någon sorts något lotteriaspekt som med någon lotteriaspekt oh, som yeah. man kan lotteriaspekt. Alltså det var liksom allmänt känt, tror jag, fast yeah. inte min morfar visste, som någon sorts lurendrejeri, eh, bondfångarprodukt för allmänheten. Men det köpte han till mig. Och åren gick, men ändå så dampte ner fyra kuvert. Jag har två syskon. Så att i de första tre kuverten, då hade vi alla vunnit tusen kronor. Yeah. Men så sprättade vi det fjärde kvaret och då hade bara jag vunnit 10 000 kronor på en pre, premieobligation. Så att, eh, wow, okay. här, här sitter en av premieobligationsvinnarna. Typ. Och då tog jag, då var jag lite äldre, så då tog jag de pengarna själv och pappa hade konto på Handelsbanken. Och så köpte jag Asienfonder. Det eh, ah, blev, ja, blev lite Vietnam då. det blev lite då kanske. <laughs> kanske eh, jag vet inte alls hur de där gick sen. Men, men det var min första, och det var inte en aktie utan det var ändå en aktiefond. Men sen var det egentligen genom Handelshögskolan. Det är svårt i den miljön att inte... Ja, det var det jag tänkte. Där var det mycket snack. Där ja. fick du många kompisar som ja. kanske själva började handla. Du var i börsrummet. Ja, exakt. Så att jag var ju mer i, i näringslivsutskottet, ännu. Men några av, av kompisarna och klasskamraterna som var i, i ännu var jag även då i börsrummet som var ett litet extrem företeelse. Jag vet inte om det varit och tittat in där. Jo, jag har faktiskt det, men det var ett gäng år sedan nu. Uh -huh. uh, jag vet inte när du var där senast. Uh -huh. Många år sedan också. Ja. Men de satt ju då nere i, i kulverterna där i, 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 liksom, um, i studentföreningen och så hade de massor med skärmar och six-terminaler. Och mm. en kille som hade virat en handduk runt huvudet så han skulle bli störd uh, <laughs> Och de andra. <laughs> så att jag hängde väl lite mer som, som, som en groupie där än någon som satt, fick sitta framför skärmarna, det var nog lika bra. Uh, ja. Men det var ju en kille, jag ska inte säga vad han hette, men han en dag dök han upp i en BMW cab eh, som han felparkerade på Sveavägen 65 och kom in liksom. Och då hade någon investeringslagit hem och han hade löst sina föräldrars eh, bolån på villan Oj. och så hade han då köpt en Oj. egen lägenhet, cashat den och cashat den här BMW cabben hade han tog examen för jag hade liksom inte det han hade gått i börsruma i många år istället Och där var det ganska många som blev imponerade tänker jag. Ja, det var det som liksom så här, wow, det är det som är möjligt och men jag är fortfarande ganska vanilla investerare så att liksom det här var varanter och det var säkert lite optioner och grejer och, och... Men det här är ju jättespännande. Det här är ju en karaktär. Jag har ju jag har ingen aning vem den här människan är. Det är förmodligen extremt hög risk som betalar av sig. Mm. har du någon känsla för Funkar det här på lång sikt? Sen. För honom? Ja, jag är, tänker, har, har man, tar man alldeles för hög risk så kan det betala av sig, men det kan ju också down the line sen så att säga vara 100% precis. back, och då har du ju bränt dig. Nej, he, helt rätt. Och jag är väl personligen så är jag, väl så att jag är villig att ta hög risk eh, i, i små delar av portföljen, och ja. räkna kallt med portföljeffekten och utspridningseffekten eh, för att balansera upp eh, lite högriskpositioner. Ja. Men några av de här killarna om ju all på en eller två pussar. Ja. Uh, jag, jag tror att det har gått bra för honom. Uh, han har jobbat uh, i London också, uh, och så har han haft en egen fond. Så Där någonstans då börjar det här aktieintresset yes. gro. Men är, är, är du en, liksom en siffernörd eller är du lite mer uh, människor, liksom känsla för uh, affärsmodell och så där? Jag är väl en syssnamda, men jag ska inte säga att jag inte är siffronörd heller för det var det jag började jobba med. så Från handel så fick jag jobb på vad heter hette då, Warburg Dillon Reed i London. Ja. Och det svåraste att komma in på när man väl har fått anställning var deras cross-border M&A execution team. Så det sökte jag mig. Jag ville inte hamna i nordisk Scandi-teamet utan jag ville vara i M&A um, och där var det ju bara Ja. Och det här är ju investment banking. Vilket år är det du drar till London? 99. 99. Så direkt eh, efter examen. Oh, wow. Och då är det ju full fart, det är fortfarande mycket aktivitet, Absolut. mycket börsnoteringar, ja. ekonomin eh, håller på att booma. Precis. Ett av mina första projekt var faktiskt, då var jag verkligen Unis, och höll i fotokopieringen, men det var Telias börsintroduktion som, som UBS Warberg hade då, eh, som en av Underwriters. Ah, du var med på den mm. och fixade allt? Ja, där det, det är en usel så jag ber om ursäkt. Mina ja. <laughs> <Ja. laughs> ja. föräldrar köpte det och sa att jag jobbat på den. Och så det jag, bara, Nej, jag sa inte det, jag får inte lov att säga och det Nej. blev inte så bra. Kanske. Jag gick ju upp första dagen, men sen ja. så blev det inte så bra. Nej. Ja, men men, men det, det var nog inte bara ditt fel. Så nej, nej, jag hoppas det. Jag hoppas det. <laughs> men men det, det var ovanligt då, för det var ju ECM. egentligen. Så att jag jobbar mest på så Mergers and Acquisitions, uppköp och förvärv och också försäljningar av andra bolag. Så att då jag blev ganska snabbt ansvarig för all finansiell modellering, byggde standardmodellerna åt UBS och även undervisade i finansiell värderingsteknik. Uh, så att jag har kvar några av mina gamla Excel-snurror där. Ah, okay. Och det här är liksom mycket av det här portföljtänk, eller vad är, det, vad, är det, vad är det för typ av modeller? Man Nej men Det är ju mer att det, det är integrerad resultaträkning, kassaflöde och balansräkning ja. för att kunna se då om man slår upp bolag A och B till viss pris uh, hur uh, konsoliderade effekterna slår. Men även då viktigast mått nästan för oss, då var, var EPS, uh, vad som kallas Equation Dilution. Hur mycket går EPS? Det lutar ju av att du emitterat aktier eller, eller, eller betalat cash och sen så har du då nya vinster med synergier och, och kostnader och hur trillar det ner till, till EPS? Den si, siffran man stirrar på ja. och sen så sätter man den för massa stress och känslighetsanalys. Det. Och det där fick jag hålla i. Och det, här är ju, alltså det handlar ju om att kunder kommer till en investmentbank ja. och vill förvärva andra typer av Precis. företag. Och vill veta då vad vinsten ja. är per aktie. Vi oh, har rådgivning kring vad de betala, ja. vad bör de betala, men sen även sen rent praktiskt att leda en, en takeover. Ja. Och I England finns det en speciell regelverk som kallas för Blue, Book, så Blue Book Takeover som, som då regleras för takeover-panel. Där kan man hamna i olika roliga, okay. eh, liksom, nästan som skiljemål eh, i olika fall. Så att, eh, Blue Book Transactions körde jag med, jag körde också Cross Border, inklusive några Hostile, också Hostile Defense, vilket är rätt kul. Men, vänta nu, vad är Hostile? Alltså, hostile, hostile är när bolaget som man förvärvar inte vill bli förvärvat. Ah, okay. Ja, Okej, det är verkligen så. Hostile ja. takeover. Ja, och då satt vi på sjätte våningen tyckte vi var lite fina, så vi satt med våra slipsar och hängslen fick man bara ha om man var uh, director, så att det skaffade jag sen. Men, <laughs> och så, så tittade man ner, ljuskår ner på tredje våningen som var tradinggolvet och där satt liksom djur i bur tyckte vi då på, på korpen. <laughs> men, men när det är hostile, då måste man använda djuren för då gick propdesken ut uh, på en dawn raid och började köpa uh, och köpte corners i, i Targetbolaget då. Ja. Så det hejade vi på. och så fick man komma ner och lite nervöst <kör> stå framför micken på Dealer Board på morgonen och trading uh, tradingdeskarna på vad de skulle köpa och till vilket pris. Och så där. Men det här, det här är ju en helt annan värld, liksom ja. investmentbanker. Är det fortfarande likadant? För du var ju där ett decennium, 2009 fram till... 2008. Uh, 08. Ja. Ja. Ja, vi jobbar en del nu med, med Nordets egen börsintroduktion i höstas. Ja. Så att Då jobbar vi med, med Citi, och Jeep Morgan och Carnegie. Och, mycket likt i stilen, men det kändes som att JP Morgan-killarna berättade att de fick så här frågan så är det okej okay att du jobbar lite sent. Och, så där, och, så här, och Nu klockar du över. Och, ska du prata med din HR-representant? och så, så var det ju inte. utan De körde ju över oss med ångvält. Det var up or out. Uh, drog man inte passera kortet minst en dag på helgen på jobbet så fick du frågan har du för lite att göra. Du var inte inne varken lördag eller söndag. Oj, det var så fast. Det, var så fast. Ja. <laughs> Och vad, det, det är de här 140 timmars veckorna man... Ja, det var mina personliga rekord, om man ska kalla det för ja. det. Det var ju ett personligt nederlag troligen, men, men det var väl regelbundet 80-100 timmar. ja. Oh, men med så satt jag 140 timmar, men det var ju då med jag, jag använde tidsskillnaden äh, London-Japan till min fördel, för vi, vi flög oh. över till Tokyo för att göra en hostile takeover. Och jobbade på planet så att säga. Ja, det, det, men men jetlägen är ju extrem äh, på väg till Tokyo, så att då nyttjar den för att köra två consecutive all-nighters. Äh, men det det slutade oh. inget bra, så nej. kids don't do this at home. Jag tror jag, liksom, jag svimmade och vaknade i ett ostoppbart näsblod på herrtoaletten där på Otomachi, för square building. <skratt> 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 så att, det var inte att rekommendera. Um, nej. nej. Man, man, man säger ju det här, man skrattar ju lite för att det är ju så absurt, men det är ju också... Det är ju lite problematiskt på många sätt, det det. Att, att man pushade så långt. Eh, Ja, alltså det, det finns ju ett värdeskapande i arbetet mm. som görs där och det är pengar det handlar om och det är ganska mycket pengar. Så att ja. Det är viktigt för både kunden och för banken och för allt sånt. Men, men det är ju inte rimligt någonstans. Nej, det är inte hållbart. Nu känns det som att man kanske börjar gå mot en mer liksom, sundare work-life-balance ja. även in i investmentbankingen. Verkligen. Ja, vi var ju 50 som var anställda i året, uh, worldwide uh, på Korpen, uh, på, på UBS Warburg och uh, Jag tror det är en eller två kvar nu. Ah, okay. Som är kvar från den tiden? Ja, eller? Där. Från mitt år, liksom. Ja. som är kvar på UBS. Just det. Så att det Så ju Många som har lämnat mig som banking, och så är så det många som har gått till andra banker. förstås. Och så där. Men, men det är inte jättehållbart. Men du höll ändå ut på samma firma i tio år? Ja, jag är ganska ja. så här lojal. Jag var tio år på nästa firma också. Ja. Och nu har jag gjort tre här på Nordnet. Så. Sju, sju goda år kvar! <laughs> Exakt. Minst. Ja Minst. minst. Vad var det som fick dig att flytta tillbaka hem till Sverige? För det här var ju 08 har jag för mig. Jag tajmade det i efterhand extremt väl. Vilket jag inte visste. Innan den do... the... ah, sprack so, så exakt. Yeah. Så so, vår första dotter Emily är född i London. På uh, St. Mary's. Och min fru jobbar också. jobbar på Alfred Berg Corporate Finance. Som sedan so, medarbetar i ABN Ambrose. So, Vi hade två investment bankers som yeah. jobbade. Emily på någon sorts engelsk dagis. Som var omöjligt att hitta och kostade... Schwein mycket. Det kostade 40 gånger mer än dagis i Sverige. Eh, på riktigt? På riktigt. Oh. Och det var halvtid. Mm. Så, att, så att min fru Camilla jobbade halvtid på AB och Vi skämtade att hennes att som bankinglön gick på ett ut med, eh, på Emelies dagiskostnad. Oh. Och då var ju också boendekostnaderna, ja, ja, levnadskostnaderna extremt mycket högre. Oh. sen är skatten lägre. Men, men man får ju nånting för skatten också, så det, det jämnar ju ut sig. Ja. Så att, nej, men det var väl lite grann så. Uh, Camilla var gravid med vårt andra barn, som Julia, som inte visste då att hon skulle bli. en Julia Men uh, så vi sa, ska vi vara kvar här? Uh, vi behöver <laughs> mormor, dagis, <laughs> något supportnätverk. Vi bodde som alla utlänningar inne i centrala London, men alla, alla britter uh, i vår ålder som började få barn, de, de hade flyttat ut till förorterna. Men som utlänning var man ju helt lost i, i, i förorterna, så att vi bodde centralt och det var, liksom, det var inte riktigt var jättekul att bo in mellan 20 och 30 års åldern singel eller ett par ja. utan barn. Så att, nej, vi sa vi, vi borde nog flytta hem nu. och I samma veva så fick jag man fick, fick ju såna headhunter calls hela tiden, men då fick jag ett från SCB ah, ja. som kom och, och sa, använd din bakgrund inom strategi. Jag har jobbat de senaste 3-4 åren på strategiavdelningen eh, internt eh, med interna åt UBS-banken så jag var med och köpte Payne Webber i USA bland annat. Hon använde använd din M&A-karriär och gör det åt SEB, vilket var ett, ett otroligt bra erbjudande. Så att jag började faktiskt äh, maj 08 äh, på SEB i oh. äh, Kungsgården. Och då var det också uh, corporate finance? Ah, men Det var internt, och så var det in, okay, internt. Internt strategi inklusive M&A så åt bankens ja. egen räkning. Ah, okay. Vilket var spännande. För att vad som förstås hände var att Lehmans cashade i ja. september 08. Så att hur mycket blev det sen då? Det blev inget ännu Nej, det var det jag menade. Istället ja. fick jag faktiskt projektleda eh, tillsammans med min chef då. Som faktiskt sitter i styrelsen på Nordnet, Hans Larsson. Eh, som var strategichef på, på SEB. Vi fick projektleda bankens egen emission. Oj. Vilket var ett väldigt bra sätt att lära känna banken. Och när kom den? Var det december eller var det 2009? Ja, det var början på 2009 ja. måste det var vara. Jag kommer ihåg, jag fick lov att kalla in alla på Lucia, som jag tror var en helgdag också. Så 13 december fick jag kalla in divisionschefer och folk som var med i risk och divisionella finansmänniskor och säga att vi kör en ny mission. Varsågod och ställ upp, det blir ingen jul i år. Så jag var ansvarig för oh, datarummet. Ja. <laughs> Men det var, som, det var jobbigt. Man fick visa framfötterna, vilket jag alltid gillar som nyanställd, och så fick jag lära mig att känna alla olika delar av banken. Ja. Så det var otroligt lärorikt. Uh, och I den vevan så kommer jag jobba ganska nära dåvarande vd Annika Falkengren, ja. som säkert många av, av lyssnarna känner till. i alla fall. Ja, ja. Och, uh, och hur länge var hon vd? Uh, oh, det var länge. 12-13 år, vill jag säga. Ja, det var nästan så. Ja, så hon var en väldigt lång, långtida vd, men, men uh, efter vi var klara med emissionen så, så sa hon jag vill att du kommer och jobba direkt för mig. Oj, det var en ganska snabb karriär uppåt. Då. Ja, och jag sa nej. Ah, du sa, nej. <laughs> jag sa, nej. nej, men uh, Annika ja. bless her, hade ganska dåligt rykte um, att vara rätt hård, uh, rätt krävande och, och inte drog sig för att skälla ut någon. Um, dessutom hade jag då kommit från intern uh, liksom VD-kansli på, på, på UBS till den här lite bredare externa rollen med, med intern M&A på SCB. Jag vill inte tillbaka till det där VD-kanslieriet, så jag sa nej i tre dagar. Jag fick sitta på hennes röda soffa varje dag, så frågade hon mig igen och jag sa nej till slut så var det en kompis som nu faktiskt är på SCB som sa du vet ville vara kvar på den här banken du är nog en bra idé after uh, you can't refuse så jag sa ja uh, och uh, never looked back faktiskt man säger. Ja. för att jag och Annika klickade så här direkt ja. och det är olika, det är personkemi men, men hon och jag fann varandra jag har haft väldigt väldigt roligt tillsammans ja. um, så att, um, hon har enormt mycket energi och jättemycket humor så det var gapskratt på kontoret varje dag och det var också hårt arbete och långa timmar, men vi, eh, vi gjorde, drev rätt mycket förändring, ja. inklusive det som sen blev eh, via en, ett, ett besök i Silicon Valley eh, som blev grogrunden till bankens nya strategi som, som vi döpte till Vision 2025, som byggde på att flytta hela det här enorma slagskeppet SEB in i den digitala eran och byta från ett kontorsledd distribution till digital distribution. Och när den strategin väl var satt så sa Annika, det finns ingen som tror på det här eller som kan det här. Vill du ta digital jobbet? Så att vi skruvade ihop eller skapade massa enheter. Digital banking, satte upp innovationslabbet på Epicenter, startade uh, analytics och sen så bytte vi mandat till, till SEBs vc låda som var väldigt framgångsrik men hade investerat i biotech. Jag fick inte lov att investera i fintech. Ah, så bytte vi mandat så ni får bara investera i fintech. Och bland annat var ju Tink eh, den första investeringen. Så att, eh, det blev ju ganska lätt. Ja, man såg ju nu vissa som köpte Tink. Driver de fortfarande den där lådan? Det gör, de, ja, ja. det gör de. Det är ja. Johan Wolf som driver den. Ah, okej. Okay. Och det här är ju eh, erfarenheter från SCB som du sen har tagit med dig väldigt mycket till Nordnet. Ja, uh, precis så. För, det, för det här driver vi ju bara digitala processer. Exakt, digitala processer. Så ibland säger jag att jag har gjort karriärer baklänges. Så jag <laughs> började liksom på UBS i London och sen blev det stora SCB och sen så blev det lilla Nordnet. Men lilla Nordet är otroligt roligt. Och som du är Nej, på nu Nu är vi Large, oh, det, ja. är vi fan. Ja. <laughs> det är vi från. Ja, inte små. Men det är, vi är väldigt tacksamma för den erfarenheten du kommer med. För det, du har ju. Också varit med och liksom transformerat Nordnet en hel del. Jag har varit på Nordnet här nu i sju, snart åtta år. Ja. Jag har sett i många olika färger och former under den här tiden. Eh, och Just nu är vi ju både i den onoterade processen och sen nu sen i den noterade processen igen. Eh, det, det är ju mer tempo, mm. vi är ännu mer digitala. Eh, intresset för börs är ju kanske större än någonsin. Ja. Och vi är helt, helt liksom rätt i den där digitala världen. Yes. Men jag, jag är otålig, så jag älskar tempo. Så ja. så tempo. Så att, äh, det var väl det där varför jag svarade igen då på headhunter-samtalet äh, för Nordnet. Eller det var faktiskt ett sms som jag fick av dåvarande VDn. Han skrev att han skrev? Kom till Nordnet sitter sitta i min ledningsgrupp som produktchef. Du får äntligen bygga det du har i huvudet. Och det var det där sista. Det var inte det där ja. kom och komma på jeans på jobbet som vi har här, eller kommer och tjäna massa pengar. Vad man skulle ha skrivit. Han sa kom och bygg det du har i huvudet. Och jag hade precis suttit i något enormt långt compliance board-möte i SCB oh. på fredag, så det var, jag var ganska äh, mottaglig för ja. ett sånt offer. <laughs> uh. så att, äh, nej, men jag, jag, vi gjorde väldigt mycket kul och bra på SEB och, och banken går väldigt bra nu och jag är fortfarande aktieägare och, och har ja. ett grönt hjärta någonstans. Men chansen att komma till Nordnet, som du var inne på, digitalt på riktigt, äh, startat som digital spelare ja. äh, och med det tempot som redan Nordnet hade då och än mer har nu, var, var helt oemotståndligt. Har du ännu byggt det du har i huvudet? Nej, och nu, alla som inte gillar nya sajter kommer att säga <laughs> Jag gillar inte ditt huvud. Uh, <laughs> <laughs> de vill ha mer rader. Uh. Det är några få. Väldigt många uppskattar den nya hemsidan. Mm. Uh, sen är det, jag vet jag att någon nu kommer och mejlar mig och säger att de inte gillar Nej. Men det är några som skriker väldigt högt. Varför hade läsa läst kommentarerna under Youtube? <laughs> uh, nej men nå någonstans, Man måste hela tiden utveckla sig och förnya ja. sig. Och vår hemsida, den gamla, ja. den hade mycket fina features, ja. men den var gammal och ja. mycket uh, sirap i koden bakom. Så att ja, det var ju mycket Jag är ju inte tekniker, som sagt, jag är civil liksom civilekonom. Men, men jag tycker att, det är att 2021 så måste man fatta tekniken ja. och fatta liksom den stack man bygger på. Och det var mycket rätt i den gamla, som sagt. men den var byggt på, på en helt o underhållbar eh, teknik i gammalt kodspråk som ett, bara ett fåtal personer på Nordnet fortfarande behärskar. Så att, eh, det behövdes bytas. En del av det i huvudet har börjat realiseras, men, ja. men vad är det... Om vi får liksom höja blicken lite. Många tycker ändå Nordnet är spännande. Vi, ja. vi, det händer mycket, vi utvecklar mycket. Men vad, liksom, vad ligger i visionen? Nej, men visionen är ju... liksom på riktigt världens bästa plattform för sparande investeringar. Det är vårt varumärkeslöfte, det är någonting som jag och mina produktägare pratar om varenda dag ja. uh, faktiskt. Uh, och vi är på väg dit, ganska starkt ska jag säga. Uh, vi springer lite snabbare i appen, så några grejer vi vill göra uh, syns där. Uh, några funktioner finns bara på webben. Uh, något som är väldigt spännande för mig just nu i e Shareville, som är, jag är helt kär i, i, i som plattform, men den håller på nu att integreras bakom kulisserna. Ja. Så att vi vill inte ha en separat sajt, utan vi vill att den här sociala upplevelsen av att dela sitt sparande och följa andra blir central i både då webben och appen. Ja. Eh, och, eh, jag snackar mycket om One-stop shop. Jag tycker när man väl har onboardat som kund på Nordnet, eh, oavsett om man använder webben eller appen, så, så ska man kunna komma åt allt man vill komma åt, både instrument, handelsplatser, eh, produkter och tjänster, eh, inklusive då det sociala. Så att eh, det är väl det. Och vi, vi ser ju verk, väldigt tydligt i appen, hur uh, allt eftersom vi har lagt på funktioner, och, och uh, i den, hur folk handlar då även under sportlov och sommarlov. Vi hade ganska mycket säsongsvariationer förut och de har börjat jämnas ut genom att man har liksom hela Nordnet i fickan. Just det. det är lätt att komma åt det. Ja. Lätt. Men sen också kan man också använda hem, eller liksom desktopen när man vill. kanske... Ja, ha lite mer. Exakt. Så desktopen är ju fantastisk. Vi kallar den för Financial cockpit. Man, bara skärmstorleken gör ju att du kan ha upp mer grejer, du kan få fram mer data, du kan jämföra, du kan göra din tekniska eller din, eh, eller din fundamental analys eh, på desktopen på ett annat sätt. Men den nya sajten är en annan grej som inte är gamla kunder, du kan ju köra den responsivt eh, ja, på din mobilbrowser också. Och sen appen finns ju där ja, tillgängligt. Ja. Och så på sikt då att man kan få in de här sociala Aspekterna. För vi är ändå ganska sociala varelser. Kolla liksom ja. uh, Fin Twitter, ja, eller just. Instagram, uh, influencers. Ja. Man gillar att dela aktier, man ja. gillar att dela investeringar, diskutera det här. Och ja. Det som är så coolt med och nu kanske jag bara talar i egen bok, men, men uh, det är det det. <laughs> det <får, ja. laughs> coola med Shevel är att it's put your money where your mouth is. Ja. För att på mm. Finanstwitter eller på eh, någon, någon Reddit-grupp eller, eller på ännu värre aktieraketer eh, på Facebook så vet man inte egentligen hur det går för den personen. Äger de verkligen aktien? Vilket pris köpte de på? Vad har de för avkastning historiskt? Kanske viktigaste som vi var inne på i början, vad har de för riskjusterad avkastning? Ja. Och det ser man på Shevel. Så på så går det att syna eh, vem som snackar skit och vem som kan på riktigt. Ja, du kan ju alltid se, om mm. den här nu är väldigt, väldigt håsig mm. i en aktie, kan du se hur mycket äger den Mm. Utgör den 89 av portföljstorleken, ja, ja. då kanske du förstår att den pratar i egen bok. Ja, precis. Men om det innehavet bara utgör en tiondel, så, ja. så är ja. Vi är lite försiktiga ja. med det här som kallas gamification, att jag använder liksom, så här, låna interface från spelvärlden. Men någonting vi har på kör är de här stjärnorna då, som är baserat ja. på riskjusterad avkastning över tid. Och sharp ratio. Så att... Men varför är vi försiktiga med det? För hur många hade inte velat bara klicka in och köpa Rasmus portfölj? man nu går in på mm. Shareville och letar upp Köp pay. inte min portfölj! Och så bara klicka, en klick, ja. Nej, men den gäller jag. Vi, vi har någon lite produktutveckling förstås på gång nu, Just nu är det mycket strukturarbete på att lyfta in det. Men, men den där kallar vi för Copy portfolio. Ja. Den tycker jag skulle vara möjlig. Copy Trade, där jag följer dig säger, och så fort du köper någonting så tar mitt konto rygg procentuellt på dig. Så att, ja. uh, den är mycket lurigare. Uh, det finns ju en stor uh, israelisk-brittisk spelare som heter e -toro. De har det, men de gör ju väldigt mycket CFD. De har nu också riktiga aktier, men, men där kan de ju bara emittera fler CFD, det är inget problem. Medan som vi, om jag ska följa dig och du är inne i någon liksom småkapolag med ganska begränsad omsättning och sen har du ett helt Precis. koppel av följare som handlar. Du, per definition så frontrunner du och oss, uh, du kan flytta marknaden. Uh, det är väldigt svårt att veta vilket, uh, att uh, få best execution för kunderna. Så det, där, det där blir ganska snabbt ganska, ganska trassligt. Ja. Men Copy portfolio med vissa begränsningar skulle nog gå att göra och den, den tycker jag skulle vara kul. Jan Dinkersby har en jättebra portfölj, som han har en, den bästa av som han följer. Av ja, de, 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 de tio bästa på Sherville så tar han deras toppaktie och så balanserar han om månadsvis. Och den skulle jag vilja bara köpa rakt av för jag orkar inte göra det här. <laughs> Ja, och det har ju gått jättebra. Ja. Eh, sen han liksom integrerade och, och Liksom plockade hem Shareweave. Ja. Den portföljen har jag avkastat ganska ja, det var väl. Är man lite nyfiken, jag snackade med Jan om det här ja. i Sparpodden i okay. början av året. Ja, just det. Uh, så får man gärna lyssna in det avsnittet. Ja, och det, det, det är ett väldigt bra avsnitt. Och Jan och jag pratar mycket, så det, det ja. är verkligen en att ha sådana aktiva och stödjande ägare som, som Tom och Jan Dinkersby. Just det. Nej, men det. Jag tror att jag talar för alla lyssnare att vi ser fram emot vad som finns kvar där i huvudet ja. när det ska komma ut i men kanske, viktigt att säga ändå att jag har inte allt i huvudet, och det är, tror jag ingen ja. som har. Så att vi väldigt, uh, är väldigt ödmjuka inför det. Ja. Vi har väldigt uh, duktiga produktägare, designers och affärsägare också på Nordnet. Men vi använder ja, dig, och, och Nordnet Axel och vårt handlarbord uh, för att uh, få idéer och uppslag. Men även kunderna, kanske mest kunderna. Så ja. vi, vi, har, vi tar väldigt mycket input från kunder. Uh, kunder som är med och betatestar, alfatestar. Uh, kunder som ger oss feedback, både ris och ros och, och vi är snabba som sagt så att vi kan iterera. Vi kan släppa hela handelsplattformen 16 gånger om dagen. Oj, om vi behöver. Nu, om vi har gjort det 16 gånger då är det nog ja. rulla ja. ut. Äh, vad betyder det där för en sådan otekniker? Som är... ja, men sen, vi ska lägga till äh, en, en, en liten feature. så mindre vi kan göra en feature på, på webben, eller, ja. det här är webben och för appen måste man gå via Apple och, och, och uh, Google uh, Play Store. Men, men uh, på webben så när allting är klart så trycker en av utvecklarna på knappen och då rullar det ut, vi kan föra det i Slack och så testas det av både manuellt men också automatiskt. Och sen så bygger den här koden ut på alla våra webbfronter som våra kunder kopplar sig mot och sen så, så kan man se och sen är det deployat och live. Uh, och Det kan vi göra som utan att det blir någon det blir ingen glitch in the matrix, utan det, det går ut ja. <laughs> på riktigt och sen så kan vi börja mäta hur det här fungerar och se om det här är någon trassel och är det någon trassel, vilket ibland blir, det måste förbli om vi ska hålla den här farten, då kan vi rulla tillbaka. Ja. Eller så kan vi köra vad vi kallar Canary release, releasa ut till bara en av webbfronten eller två och testa, eller så kan vi köra AB-test, några får nya funktioner, Um, så just nu är vi ute till 10% av kunderna vad gäller uh, mer granulära grafer, alltså högre upplösning i graferna uh, på indexsidan. jämföra på ticknivå liksom, ja, istället för bara ah! timme? Ja, exakt. Så, ja. Uh, och även att kunna jämföra ett index med med vad som helst. Ja. Äh, Aktie eller annat index. Det är ute nu ut till 10 Så 10 av er har det här och 90 har inte. Jag har inte fått det själv faktiskt. Jag tror faktiskt att jag... Nej men jag kunde toggla på någon ja. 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 Alla som är bara inne, inne för Nordens brandväggar kan ju toggla på. Så att vi ja. så ska med när Vi har alla nya coola grejer. Jag är inte helt säker på att jag ändå fattar det, men det låter som att ni har koll på det. Ja. Uh, vi, vi har ju ett högt tempo, vi utvecklar saker, men samtidigt är det ju jätteviktigt att ha drifttid och tid. Absolut. Ja, när man loggar in på appen eller hemsidan, man kommer i kontakt, man kan yep. handla, man kan sälja. Det är helt A ja. och uh, Händer någonting som påverkar det uh, så går hela firman upp i stoppsläge skulle jag säga. Uh, vi har ett uttalat mål på 99,9 uptime. Det 24-7 365 ska vi ha 99,9% tillgängliga och vad betyder tillgängliga? Vi har definierat tre kritiska kundresor. Kunna logga in, rätt ja. viktigt. Kunna se sina positioner till rätt värde och sen att kunna placera en köp eller säljorder. Ja. Så om en av dem går ner, då börjar klockan ticka på, på nertid mot det här målet av 99,9% ah. Så kallas 3 nines i branschen uh, och då så går vi upp uh, i först vi har en kanal som heter Low Pressure och sen en som är, som heter High Pressure. Och då är det alla skärpaste hjärnor på Nordnet som typ på problemet. Då brukar jag, som inte är med, ta ett steg tillbaka. Men jag är mer liksom som cheerleader och hejar på. och försöker, om, om någonting behöver... Eller en piska. Ja, eller en, en piska. Kan vi, kan vi få en close-up på den här? Ja, eller en piska <laughs> kanske. Nu måste vi lösa. Nej, äh, men i ett äh, sånt läge, då ska jag, säga, jag, jag jag kan ibland vilja piska men inte äh, när vi har problem. <laughs> äh, då, då springer alla äh, åt rätt håll. Och, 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 ja, du och, och Axel och kundtjänst och andra är ute på Twitter och fångar upp användare. Mm. Och, och, och vi kan inte alltid lova, om vi inte vet vad det är som är fel, men vi kan lova att vi kollar på det och att vi har senior management attention och vår VD Lars-Åke Norling kan dyka upp i den här kanalen. Uh, han har ögonen på jämt. Ja, så ja. Att, uh, det är en enorm skillnad från andra stora firmor. Uh, på Nordic, vi är digitala och Vi har inga butiker, och vi har inga kontor, utan vi har vår webbapp. Uh, och, uh, och det är där kunderna träffar oss, så den är ju vital. Vi ska inte bara prata Nordet men det är otroligt spännande tid vi lever i. Det händer mycket. Det finns ja. fortfarande mycket i pipen att se fram emot framöver. Jag vill någonstans ta tillbaka samtalen lite till investeringar. Ja, det var det också. Vi måste ju hinna <laughs> snacka lite om det. Hur är Rasmus Järborg som investerare? Vad har du för strategi? Vad har du för, liksom, hur lägger du upp portföljen? Oj, det låter som att det finns någon masterplan. plan. Ja. <laughs> du ah, men du är, känns ändå som en kille som är... är du tänker efter ganska mycket och, och har en baktanke med det mesta och är genomtänkt. Äh, ja. Eller? Kanske. Äh, <laughs> men jag är nog ganska så gut feeling, ah, okay. ja. liksom men, men, men visst, det blir ju... Jag har ju kallats det vandrande indexet här på Nordnet. <laughs> och även om några Shevel-användare så, så vandrande index Din jäkla portfölj, är bara, jag kan bara köpa index. Liksom. Ah, okay. Du har väldigt mycket? Jag har väldigt typ. många olika. Och jag försöker ibland mm. gå igenom, så, och om jag inte minns vad bolaget gör, då tänker jag att jag ska nog inte hålla det där. Så jag försöker uh, hålla ordning på det. Men, Men Har du ändå några som är mer så här, större koncentrerade innehav eller är är det liksom största innehavet 2 av portföljen? Nej, men jag har ju några större. Men det är en funktion av vad jag jobbar och vad ja. jag har jobbat. Så att jag har ju en, en, en fin stek Nordnet-save-aktier. Jag har en ganska stor position kvar i SEB ändå. Ja. Och sen så har Jag Jag sitter nu i, i styrelsen för ett litet bolag som heter Sleep Cycle. Som just gjorde börsintroduktion. Exakt. Ah. Så där har jag också... En... Och man känner ju igen det här som appen. Ja, så exakt. Sleep Cycle. Precis. Du... Ganska populär app. Ja, det är en väldigt populär app. Den är över en miljon användare världen över. Och det är ett litet svenskt göteborgsbolag. Men hur landar du i styrelsen där? Faktiskt via vår ordförande Tom äh, Dinkersbill. Och en före detta styrelsemedlem som heter Pierre Siri. Äh, ah. Som är lite doldis, men som är mannen bakom blocket. Äh, han äger även Hemnet. Äh, en stor steg tror jag är Revolut och Vivino. Och Slipcycle då. Ja. Äh, och... Äh, och Pierre är väldigt väldigt kunnig, eh, som du förstår, med den bakgrunden eh, om konsumentappar och konsumentsajter. Så att han, eh, när han satt i styrelsen så hade han mycket med mig att göra. Eh, och eh, han var väldigt besvärlig, tyckte jag först. Ja. Men sen så lärde vi ja. snabbt att han har alltid rätt. Ja. Så han pingar mig genom Whatsapp eller Telegram eh, mitt i natten och han har sett någonting som man ville jag ska fixa. Eh, och till slut så hör han av sig så Kan inte du vara med i Slipsäker? Kan inte du vara den här jobbiga produktkillen? Aha, okay. Så det är min roll i, i oh, Slipsackers ja. ja. men Det är ju kul. Det är ju bra alltså personligt att få den eh, infallsvinkeln ja, också. Verkligen. och Det hjälper säkert dig i din yrkesroll ja. att få se det från den andra sidan. Nej, verkligen. Och det gör det. Och, men även slipsaker är väldigt duktiga, så Jag har en bra relation med, med deras produktchef, Sandra. Vi ja. bollar lite idéer och så, där. så att och det här blir ju då, typ innan loppet av ett halvår, andra börsnoteringen du är ja, ganska precis. involverad i. Båda två är mycket bättre än Telia. <laughs> ja, just det. <laughs> ja, men först då, Nordnets börsnotering. Ja, Där exakt. var du ändå ja. otroligt involverad. Ja, faktiskt. Eh, alla investerarpresentationer och ja. liksom jobbet bakom. Ja. Vad va va var det som tog mest tid? Nu, är det ju ändå så här, nu har det gått ett halvår, nu, nu kan man prata lite mer. Nu... Nej, men de två tre egentligen. Ja. Först var det enormt mycket jobb i början på att, på att dra ihop en väldigt uh, professionell och säljande ja. uh, investerarpresentation uh, som var väl över 140 slides. Eller något sånt där. Oj, ja. Och där. sånt De skulle vara on point, och de skulle vara relevanta och det skulle vara liksom ett bra message. Um, så det tog mycket tid. Uh, och hur och så, många investerarpresentationer? Uh, det var nästa grej, för jag, tror jag, jag satt nog i 250 one-on-one-möten. Oh, och då är vi med mitt i en brinnande pandemi. Ja visst. Fysiska möten. Nej, så det var kanske det, flaxet i det här var att vi gjorde allting via Zoom. Ah. Så att jag tog till och med några från landet under novemberlovet, bland utemöblerna som stod uppställda och döda flugor. Så bara upp med laptopen, på, ett, jag staplade två stolar så jag kunde stå upp och sen så på mig en fejk bakgrund i Zoom och så körde jag investerarmöten med, <laughs> med, med liksom Los Angeles och, och, ja. och New York. Men, nej, men 250 one-one -on med investerare, som Det var då, då vd lars och, och som var det vår CFO Lennart ja. och jag som tog de här mötena. Och vad var det tredje? Det tredje som tog i var prospektet förstås. Ah. Eh, och det, det, det ska ju liksom skrivas, och det, det ska skrivas. 150 sidor lång. Ja, kondens text liksom. Ja. Och sen ska det då synkas med investerarpresentationen så att graferna och datan måste vara samma tidpunkt och så vidare. så ska allt factcheckas. checkas. Så att jag ansvarar för alla delar i prospektet kring produkter, eh, och produktbeskrivning och, och kanaler och sånt. Så att det var ett rätt digert arbete. Uh, nu satt jag inte vid pennan hela tiden, men man fick ju ta en massa rundor och, och, och gå igenom och, och liksom, ja. koll, faktakolla alltihopa. Och Sen ska jag inte till FI och upp till styrelsen och sådär. Så det, ja. det var de tre delarna som tog tid. Kanske mest timmar var nog ändå investerarmötena, men ja. efter det första det var det lite liksom nervöst de första par mötena. Och man gör ju så här early look och sen gör man pilot fishing och sen gör man... Och, no, men, och jag tänker så här: nu undrar ju någon då, varför, varför behövde man ha 200... Eh, liksom... 50 ja, många var ju repeat. Då då. Men jag bara tänker, kontexten är ju att det här, Nordnets börsnotering är ju idag typ den fjärde största i ja. Sveriges historia. Ja. Så det var, det var ju en ganska stor, det var en stor börsnotering. Det var, Jag tror det var den andra största på tio år. Alltså när ja. vi gjorde den, så att den, den var väldigt stor och då vill man ha en ägarspridning om man vill ha de absolut bästa ägarna. Ja. Så det var, det var väldigt, väldigt lärande för mig själv, det som det ordet, som jag tyckte jag kände bra, men lärde mig väldigt mycket om vårt eget bolag, men också kring investerare och investerarstilar, på hur, vilka frågor de ställer, hur väl pålästa de är. Jag hade en kille i Laguna Beach som kom in, såg ja. inte ut att vara mer än 30, den kanske var äldre. Han hade shorts, flipflops, liksom, gick fram till kameran och så sa han så här, I will never ask you about numbers, I read everything. Talk to me about culture. Oj! <laughs> så hade vi en som möte bara om kulturen på Nordnet. och Sen så ringde han tillbaka och sa att ja, jag har checkat. Han hade liksom ringt runt och kollat med folk som hade jobbat här eller som jobbar här eller kunder. Och så. Ja looks, good. looks good. Ja. Det är, Vi har en bra kultur här. Det är otroligt roligt på man Trots att vi har levt i en pandemi och, och i liksom, Ja, Det vi riktigt saknar är våra AVs och ja. sommarfesten. Och sånt där. Men, men annars har vi liksom lyckats behålla det här jargongen ja. och, och den trevliga stilen över Zoom och Slack och alla våra digitala kanaler. Ja. Men, men man längtar tillbaka till ja, man. den tiden när vi kan ses här på plats. Ja, ja vi är ju inne här idag. Alltså, du har ju och och varit med. för mig var det så, här, oj, är det här vi sitter? Jag körde in i morse. Och... Ja, det, var, det, det, det är liksom nu 14-15 månader sedan som ja, man har jobbat klokt. på distans. Det är inte klokt. Ja, det, är, det trodde man inte. Man, man satt där och uh, gjorde vad i sina team. Är det tre veckor? eller ja. fyra veckor ja, det. vi ska vara borta? Sen är vi tillbaka. Uh, Oj vad man inte hade kunnat gissa på 15 nej. månader. Och nu har de förlängt sista september. Ja. Så, att, så Vi får se när vi Något alla sånt. är här igen. Men eh, till In, Vi kommer till, sånt. till investeringar då. Eller? Är du en sån, kollar du på kultur? När det kommer till bolagen? Som nej, som, uh, som, som Greg. Uh, där, ja. nej, nej, men det, för jag tycker Det är svårt att ha insyn i det. Ja. Men jag går ju väldigt mycket. Jag vet inte, det är väl, för mer och säga liksom, att anamma Warren Buffett och Charlie munger stilen, men, men lite grann Det får, så man, här. Göra, det får, det man, får man göra. I <laughs> alla fall på Sparpodden. Yeah. Jag, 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 jag försöker köpa bra bolag som jag förstår mig på. Gärna som jag använder själv i vardagen eh, och som jag tror på långsiktigt kan jag hålla långsiktigt. Så att jag menar, går en aktie ner som jag fortfarande tror på och tror har en framtid, då är det bara rea. Eh, då kan man ju snitta ner sitt gav yeah. eh, om, om man har eh, lite kulor på kontot. Um, en annan grej som, som jag vet inte vad som sa det, det kan säkert du, det här med att uh, let your winners run and cut your losses early. Nej, jag vet inte vem som har sagt det, men många har ekat. Ja, det är ju liksom ja, en, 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 en allmänt fredadtagen finns... filosofi. Ja. Och den försöker jag jag tycker den är svår. För att det finns en inbyggd motsägelse i det där. Ja, och man vill ju hela tiden säkra en vinst och bara ta igen liksom den här förlusten. Ja. Som ska sälja. Det är livsfarligt att, att, att titta, försöka komma tillbaka till nollan. Ja. Men det är en balansgång. Är, är, är jag kortsiktig nu om jag säljer ur den här som håller på att gå ner? Eller ska jag desperat hålla kvar en aktie som kanske bara går åt ett håll? Och vilket är neråt? Jag, jag, tänker, när jag, själv, för jag tänker också mycket sådär. Det, det är ju vinnarna eh, som man ska låta springa. Mm. Jag tänker att det är ofta i de här, när du har haft en aktie som har gått väldigt bra och sen så börjar den få någon temporär dipp. Mm. Det är då du börjar få paniken. Ja. och liksom så här, Nu måste jag låsa in den här vinsten och den försvinner. Ja. Jag personligen försöker alltid kolla på bolaget. Ja. Har det hänt någonting fundamentalt annorlunda i bolaget ja, så, som, finns, som gör att jag behöver anledning till att se över det här innehavet? Ja. Och Väldigt ofta är svaret nej. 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 Det här är bara temporärt. Det här är någonting marknaden har fått för sig. Någon skrivit i någon tidning just nu. Då är ju det, det perfekta köpläget snarare än en anledning att eh, liksom sälja av den där vinnaren. Nej. Och då, jag brukar försöka fråga mig själv, okay då, men om jag kliver av den här, ja. har jag ett case som är bättre? Jag ja. tänker inte ha cash Exakt. opportunity, Precis. Så, vad, vad går jag in i då, då? Och om fortfarande det här bolaget, eh, ja. vad det nu kan vara, eh, är det bästa alternativet, då kan jag lika ligga kvar. Men varför har du då många aktier? För att jag är... jag <laughs> du har väldigt mycket opportunitet. Ja, ja men det är så. Jag går igång på mycket ja. <laughs> faktiskt. Så är det. Så att jag, har, jag gillar liksom grejer som jag tror på och, och investerar i grejer som jag är själv, så att jag, om jag är kort i dem i livet, så ska jag vara lång i dem i boken. som Någonting jag använder som jag har en outflow på. Och så ser jag någonting... Så ah, så okay, någonting som du betalar för? Ja, ah, exakt. vill du tjäna på Ja, jag vill, vill få tillbaka 0,01 0,01% av det. Men var, har du alltid från liksom... Ica, till McDonalds, ja, till visst. Colgate, <siktas> av Ja, ja men och. <siktas> och Colgate, Palma, det var en jättebra investering ja. för mig. Även Johnson Johnson. Men, men vänta nu, så du köper, literally de här konsumentprodukterna du använder i vardagen? Ja, det är en filosofi. Hur, hur har det funkat? Ja, men hyfsat bra. Ja. Tycker jag. Men några sådana grejer, är att köpa, jag vet inte hur nu åren går, men, men Nike för sju år sedan. Det var en ganska no-brainer liksom, och de skulle exponera i Kina. Men att den har gått 100% och man har fått en liten utdelning på vägen. Ja. Eh, liksom. Så några till och med som jag har köpt som dividend stocks har jag ju sedan dubblat i värde dessutom. Ja. Så det är tack att ta emot. Så några har ju inte gått någonstans. så att det är klart att, och Pratar man om alla sina vinnare får man prata om några sina förlorare också. Men... Men, men det här är ju en intressant strategi. Alltså, det är ofta sådär, om jag försöker förklara för någon vad är aktier mm. då är, då börjar det så här, jag ofta med det du ser i din vardag. Ja. Alltså, och du har ju verkligen tagit det till dig. Ja, och Det, det behöver kanske, inte vara mycket svårare än så. Det behöver inte det. För att jag har gått på några nitar, eller många nitar, men två men, men, men grejer som jag har sagt att jag kommer sluta investera i i alla fall. Ett i biotech eh, och eller medicinska forskningsbolag. De låter alltid så bra ja. och det är nästa stora cancermedicin och vad det kan vara. Och jag rörar på, antingen via IPOn eller sen och sen så failar de någon eh, Trial, och sen så tankar den axeln. Och jag den ingen axeln. Jag, alltså jag måste säga jag är inte någon biolog, jag har ingen insyn, jag kan inte förstå mig på det här. Jag ska och har bränt mig så många gånger. <laughs> och, och Den andra, konstigt nog, för den hänger upp i mitt tematiska tänk. Um, det är cybersecurity security -bolag. inte investerade? Nej, jag har gjort det hela tiden. Det här är coolast i real time whatever monitoring. Men, men det funkar alltså inte? För mig har inte investeringar funkar. Jag funkat. Jag kanske inte tillräckligt på, så att jag kliver inte av i tid. Men ofta så, jag hackers och alla andra, de, de hittar någon ny teknik och då har ett annat bolag som har en, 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 en security tjänst mot det och så, så, och så flyttas den här vad som är hett i den branschen. Så just nu äger jag faktiskt Crowdstrike och den har gått okej, okay. ja. trots min regel att jag inte ska i <laughs> cyber security. Um, men, och, men du har då ändå i bakhuvudet lite så här teman? Cybersecurity är ett tema, men den kommer du inte ha? Vilka är temana som du tänker är så där? Nej, men Jag nämnde det här besöket i Silicon Valley, vi var faktiskt ja. tillbaka sen två år till och, och uh, ett år hade vi uh, faktiskt uh, Turen att få besöka de här stora ganska kända venture capital firmerna äh, som ligger nere i Menlo Park. Och, ähm, och, ähm, och när var det här i tiden du var där? 2016 och... var det nog här. Ja. 2016. Så att vi besökte äh, Google Ventures, eller GV som de heter nu, äh, Sequoia, äh, KPCB. Ja. Och jag minns väldigt tydligt, för att vi var hos, hos GV, uh, och de var superproffsiga och smarta. Alltså liksom um, Google Ventures? Google so. Ventures, ja precis. Men, men, men de hade ingen filosofi, utan det var såhär, vi investerar för max avkastning på kortast tid, ja. och om det vi investerar i går emot Googles produkter eller Googles tjänster, det, det, det synte vi i. Det var ja, oh, ni har säkert bra avkastning, men för mig, det gjorde ingenting för mig emotionellt. All right, all right. Och så nästa dag var vi hos Kleiner, då, Kleiner Perkins, KPCB, um, och de sa liksom, mm. We believe in a world. Då hade de mig. Och Då hade de då fem teman och jag har inte investerat direkt efter dem, men jag tyckte det var kul att bara nämna som vi sa, We Believe in a World Where One, Millennials Rule. Alltså där, ja. de som är födda runt sekelskiftet äh, äh, eller tidigare. Äh, och då investerade de i Uber, i Airbnb, i Spotify, ja. i digitalt. Exakt. Ja. Men även Snap, äh, Snapchat. Ja. Uh, de, de trodde på Working Smart and secure, så där kom lite cybersecurity in. Liksom. Men då var de inne tidigt i Slack och i Better Works och de här. Uh -huh. De hade ett tema som de kallade ”The Next Billion Devices”, vilket var att allting ska vara uppkopplat. Då var de inne i DJI som gör de här drönarna. Du vet. Mm. Uh, och sen i transport, för smart transport, Igen in i Uber, men också så här chargepoint och de som gör ladd i infrastruktur och sen till slut digital hälsa, vilket även SleepCycle kvalar in inom. Digital hälsa har ju bara fortsatt att explodera sedan dess. Uh, så det där tyckte jag var väldigt inspirerande. Uh, så jag har försökt lite grann att anamma det här. Att investera i bolag som bygger den framtid som jag skulle vilja se ah, okay. ja, världen ja. går till. Och, nu, nu kommer jag utmana dig lite då? men uh -huh. eh, ett, ett Buffett och Munger, de är ju lite mer så där uh, goda klassaflöden. Absolut. Jag sa ju inte, inte att jag var konsekvent. jag har så många aktier i portföljen. Ja, ja. Så att, nej, men, det ligger väl en bas av, av Buffett-Munger. Ja, okay. ja. Och sen finns det, om man får kalla dem förhoppningsbolag, eh, ja. en hel, de, de där går jag igång på. De här revolutionerande, ja. de som ska förändra? Ja, exakt. För det, det är så jag känner med. Det är ju en good story och i många fall så önskar man ju att man får se en sån framtid. Mm. Men det är väldigt mycket vision, långt ifrån alla visioner upp, liksom kommer realiseras. Precis, så där försöker jag hålla ner ja. eh, exponeringen. Ah, okay. de där. Och sen så gräver man sig alltid när de går måste, för bra. Ja. Går för bra ja. exakt. Ett, zoom. Ja, ett Zoom vet jag att du haft. Ja. Ja. jag Har. Ja. Uh, men även då Slack innan ja. de köptes upp. Uh, så den, den blev ju bra. Uh, men även uh, ganska tidigt på Netflix var jag faktiskt. Ja. Och där lyckades jag göra en sån där när man, som man ska göra. Vilket var att, jag kommer inte ihåg precis när det var nu, men de, de dök ju när de, de skulle plötsligt splitta bolaget och kallar det för två olika grejer till och med. Oj, det här kommer jag inte såg. Jag kommer inte ihåg när det var men det kan säkert någon, någon lyssnare ta reda på. Um, och då, då dök den här kursen och jag, sen så här, ja, jag tror på Netflix i alla fall och på deras affärsmodell. hade flyttat hem från London ganska uh, nyligen då och där hade de varit under ett annat varumärke men där använde vi Netflix, man fick hem DVD-skivor i posten. Men när vi i USA var redan på streaming och var helt sålda på det här uh, det to my Netflix queue. Så jag sa, vet du vad? Det här är rea på Netflix, så jag, jag köpte där. Jag köpte nog in Netflix 2011 för 31 dollar. Oh, så att den har varit bra. Den har varit en bra ja, och Sen har jag på, liksom så, där. Men, men, så den var bra. Men, och en annan som faktiskt var kul, på att tala om det, med det man, jag, jag är en Apple fanboy. Ja. Och jag läste någon blogg då som var någon, också någon annan Apple fanboy som sa, Tänk om jag hade köpt Apple-aktier för alla pengar jag har lagt på prylarna över åren. Så gjorde han någon sorts ganska basic uträkning, så här. alla mackar och till första iPoden och iPhone han hade köpt och så kollade han vid inköpstillfället var kursen stod på Apple-aktier. Mm. Så vi räknade han ut hur många och miljoner han hade haft om han hade köpt eh, aktien istället för prylarna. Mm. Så då, då köpte jag. Så jag köpte ja. faktiskt in i Apple där eh, våren 2010. Um, och och då var de ju 500 miljarder i market cap eller nåt sånt. Ja, något sånt där. Det sedan dess. De köpte in mig på 9,50. 9 dollar 50. 9, ja. 50. Uh, och, uh, jag kände då att, fan vad sen jag är på tåget. Liksom. Vilket, ja. vilket puck jag är inte som köpte tidigare. <laughs> liksom iPhone hade redan slagit, iPad hade annonserat och på väg ut. Och, men ja, uh, 9 dollar 50 för Apple. Nu det har gått bra, ändå. Gått bra. ja men, men har, du, har du någon gång liksom så här resonerat för du har ju några som har gått bra, du har ja. också ja. några som har gått riktigt massor dårligt. som har riktigt dåliga ja. <laughs> och, och vi behöver inte drabbla upp alla dem för många kommer inte ens komma ihåg den där bolagen för de är ja. inte ens existerande men jag tänker så här, helhetsavkastningen alltså du, ja. you, you get some and you give some ja, eh, liksom, så är det det balanserar ut ganska väl men har du någon gång resonerat som med att kan man bara skulle ta mina fem bästa idéer liksom, och bara koncentrera mig lite mer det är nog rätt för många. Jag, känner, jag är så här... Um... Det, är det, jag menar, det kan vara rätt för många, ja. men det kan också vara fel för många. För nu utsätter du dig för optionaliteten. Ett Netflix kan utveckla till någonting fantastiskt. Yep. Uh, och en hel del av de där bolagen är liksom mediokra eller bara liksom mm. good enough. Ja. Men någon av dem kanske poppar på uppsidan. Och kanske, då som, som det vandrade index jag är, så kanske jag bara borde köpa Nordnet Index globalt och <laughs> låta det vara. Ja, men det är ju inte det du går igång på. Nej. Du går igång på bolagen. Exakt. Och jag menar, Du kan ju ändå få ut en ganska bra avkastning med hjälp av... Även om Netflix-innehavet inte är särskilt stort, Nej. men har det tiodubblat sig eller mer mm. så kan det ändå lyfta en del av är Och andra som portföljen. Men, men, ja. Jag tror varför jag inte ska ha fem, för att det är väldigt svårt äh, ex-ante så att säga, att veta vilka fem ja, det bör ja. vara. Jag That's vet. the whole game! Ja. <laughs> ja. Men, och det andra är att jag, min... Mitt äh, inte tålamod, utan min, äh, attention span går i vågor. Äh, så att jag, jag, jag springer på många nya bollar. Men det gäller även hobbies eller sporter. Eller, äh, ah, okay. så, att, så att Jag kan liksom ta bort ögat från bollen, och så, så händer det grejer i portföljen. Ja. Och, och då, om jag fint? bara hade haft ja. fem, så skulle det kunna gått riktigt illa ja. äh, för mig, så att jag, jag lärde mig. Jag brände mig på, på 3D Systems Corp. Jag tror de finns kvar, faktiskt. Uh, det var inte om ni minns, men det var Economist hade ett omslag där det var en Stradivarius-fiol som var printad i plast då, en, en i ah. uh, det, var, det var en ful grå fjol. Och de gjorde 3D-printing. De 3D ja. Det här var någonstans 2011 också, februari 2011. Och de, de skrev inte om, om bolag, de skrev om, om fenomenet 3D-printing och hur de kan göra det skulle Det skulle bli enorm. enormt. Och limited production runs, man kan trycka landningsställ till flygplanen och det går sönder någonstans. Och ja. Istället för att Boeing ska skicka ut en del så printar man det på, på flygplatsen. Uh, och det där gick jag igång på, ja. så då gjorde jag lite research. desktop research och så fann jag att i mitt tycke, var 3D Systems Corp uh, som jag tycker DDD, hade bäst förutsättningar. Ja. Och jag var, då var jag så himla hypad. Jag måste in nu, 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 innan alla läser den här uh, Economist-artikeln. Då minns jag, så jag fick två lärdomar. För, för första var att jag initierade autogiro-överdraget till Nordnet då, från Nordnets sidan vilket det funkar bra, men inte när man har bråttom. Då ska man gå över till sin bank där man har kanske sin lönekonto och, ja, och göra en direktöverföring gör direkt. därifrån. Då kan det gå samma dag om man har tur och är före cut-off tiden klockan ett. Det fattade inte jag, så att jag, jag minns att jag var ganska upp, uh, rörd på mig själv där. Okay. Och jag tror jag pratade med supporten och för det slog sönder min bordstelefon på SEB. Oj då. För jag, jag tyckte det var en väldigt viktig uppgift. den började sticka aktien, uh, men jag kom ändå in uh, därpå. Skrivit lite notes här. Jag tror jag, uh, jag köpte in på 12 dollar och ja. den steg sen till 96 dollar oh, årsskiftet oh. 2013-2014. Så 700 procent. Hur kung var inte jag? Och vad hände sen? Och sen fick jag mycket att göra på jobbet. På något. Kanske med här ja. Silicon här. resan och strategijobbet. Så att jag kollade inte på den portföljen. Aj. Och Sen så gick aktien ner igen. Ja. Gick ner med 90 procent. Mm. Tillbaks till 12 dollar! <laughs> och yeah. där satt jag. Alltså, vad hände med portföljen? Så att min Första lärdom var att göra direktöverföringen och den andra var Kurslarm, för i helvete. Ha koll. och Sätt kurslarm eller stopplås om man tror på det. Men... men har du gjort det nu då? För jag tänker, du har många aktier, det är ja. mycket kurslarm. Ja, det, det är, är mycket ringar, kurslarm. Det mycket nu då. Men det är på några där jag verkligen tror ja. på dem. Uh, andra är mer förhoppning, så får vi se. Ja. Uh. Men jag tänker, en, en tredje lärdom där kan ju också vara den här liksom... Det är ju en annan uh, sak som repeteras ganska mycket, men don't invest in the hype. Nej. 3D-printing. Mm. Uh, AR, VR har man sagt hur länge som helst att uh, det ska hur? bli världens största grej och uh. det finns väl lite applikationer sådär men det är inte, mm. har inte slagit enormt. AI, någonting alla uh. pratar om. Vi använder det inte mycket men det är inte som att det har tagit över världen än. Nej. Klassiska kassaflöden funkar. Bolag som tjänar pengar kan återinvestera dem, det behöver inte vara mycket svårare än så. Nej, uh, och är det produkter eller tjänster som folk gillar, då finns det ju ett sätt för dem att tjäna pengar och återinvestera. Nej, det exakt. Apple, Netflix, exakt, exakt. och så vidare. Så att, ja, men det, är, det, är en, det är en bra lärdom. Ja. Där också. Jag vet inte om jag har tagit till mig den. Uh, men, att, men du har fortfarande möjlighet att lära dig. Det, <laughs> det har jag är nästan inte över än. Uh, jag, jag är lite nyfiken på... Jag vet att dina döttrar uh. är ju ganska aktieintresserade. Ja. Och är detta med hjälp av piskan, <laughs> eller <är> det, <laughs> har det liksom, du, du frodats? Vi har frodats, faktiskt. Uh. Vi snackar en del aktier hemma. Och Nu är de 15 och snart 13. Uh, men det här var några år sedan faktiskt, jag tror när det var 2013 11 Då hade jag någon gammalt sparkonto åt dem som skulle gått in i någon bred indexfond. Lite Ja, Nej, <laughs> nej skippa det. Men, men, vi köpte några det här var gamla SBG faktiskt och så tror man dom slutat med någon fond så det kom bara in pengar som inte investerades märkte Aha. jag efter någon tid. Oj då. <laughs> så då, då fanns det lite pengar där, det rörde rör sig om 10-20 000 någonting sånt. och Så sa jag vill vi likviderar det här flytta flyttar över till Nordnet, så får ni varsitt konto. Man kan göra på olika sätt. Att, uh, att jag har gjort som Frida så Jag har ja. öppnat uh, kapitalförsäkringar i mitt namn, men med de, de som föredrar Ett var. Ja. Så, så de får köpa på, på min app, så de har inget, inget eget konto. Och då så körde jag det här klassiska tricket. Jag slängde fram varsin äh, litet äh, block och så sa jag, skriv ner saker eller, äh, bolag vet om jag inte ens vad det är, men saker ni gillar. Ja. Äh, och så, så, så skrev de då. Så, så Emily som, som då var tretton, hon skrev Epic Games, Netflix, Nvidia, Gucci, <laughs> Apple, McDonalds, Instagram, Youtube och så vidare. Och Julia som var 11, hon skrev Kalanka. det är lite svårt, Äggmål till privat ägo. Ah, Barbie, uh, Electronic Arts, hon, gillade, hon det fattade hon inte att det var EA som gjorde, som gjorde Sims. Uh, ah. Star Stable Online som är privat ägd. nu, så hon skrev Electronic Arts hon ja. skrev inte The Sims? Nej, hon skrev faktiskt Electronic Arts, så hon har ja. koll på det. Ja. Och sen Kentucky Fried Chicken skrev hon, och Fanta, <laughs> Fanta jag kan cola och Och det var en lång lista. Och sen så, så, så att jag, tog jag någon, ja, max en timme, för så mycket tålamod har inte de. Men så satt vi tillsammans och googlade. Ja. Okay, varumärket, ofta står eller produkten, vem, vilket bolag tillverkar det? Om det inte var det bolaget som var huvudbolaget, vem ägs det bolaget av? Är det bolaget på börsen? Ja. Sen hade jag en idé om att vi skulle ta fram eh, PE-mått på de här. Ja. Men jag kände att intresset flaggade, så att jag tänkte att vi stannar där. Ja. Vi tog, I alla fall ta reda ja. på att bolagen existerar ja, på exakt. börsen. Exakt, och vilka som finns på börsen. Och så fick jag förklara varför de inte fanns på börsen, eller hur, hur det kunde komma sig. Men sen kom nästa stora grej, vilket var... Då jag ville att de skulle få spridning. Och då, Emily som ville köpa Netflix, Nvidia och Google, eller Alphabet, de var ju för dyra. Enskilda aktier var ju mer än hela hennes portfölj var värd. Ja oh, just det, alltså det nominella priset ja. per aktie, Svarkon, tusen dollar eller oh, någonting. du kunde inte köpa en bara. Nej, gick det gick inte. Så att H&M var ju lättare att köpa på. Och sådär. Så vi fick göra några sådana avkall också. Ja, ah, just det. Sen har hon sparat ihop till att köpa en. Apple. Och, oh, så da, ja. Ja, så att det, det har gått nu över åren. Men, men det var en annan lärdom. och Sen så kollar vi då tillsammans. Eh, då kan jag säga på hur har det gått med min portfölj? Och sen är det ju syskon, så, de, så att det är mycket lite. tävlan. Så ja. just nu så går det bättre för Emilys portfölj. Och det, det låter hon, lilla syster höra hela tiden. Ja, men det är bra. Jag tänker så här, det är många Sparpodden-lyssnare som har kanske barn mm. eller på väg att skaffa barn och, så där, och vill få igång det där sparandet. Ja. Det är ju en, en balans mellan hur mycket man ska pusha och gå ner i detalj, liksom ja. P E-tal, direktavkastning och sådär, versus bara hålla det enkelt. Ja. Och ofta funkar det ganska väl att bara hålla det enkelt, ja. påminna det lite emellanåt. Precis. ”Hej kolla här, nu har det gått så här den här veckan”. Nej, men jag, jag... Börjar, de, börjar de själva fråga nu efter det? Emellan? Ja, så att uh, det gör de. Hur det går, frågar de. Men de också uh, nya upplägg. Aha. så de kommer med ja, investeringsförslag. Ja, ja exakt. Lyko var en som vi skulle gå in i här. Um, ah, Okej, okay, just det. De har ja. handlat lite online där. Ja, exakt. Ja. Ja. Ja, så att, uh, de kommer på, <laughs> enligt min bristfälliga investeringsfilosofi, så att, uh, så att nej, men det, det är lite kul. Så lägger de till och efter Julia började spela Red Dead Redemption 2 så vill, hon, så vill hon investera då i, i um, Uh, nu glömmer jag vad de heter, men någon som gör uh, GTA och alla de här spelen. Det är det eller? Nej. Nej, det är inte Tektoo. Det är ju ett... Uh... Ah, någon annan. Berätta i comments vilket det är. Men ja. <laughs> men, uh, okay, så de kommer med lite investeringsförslag, mm. men, men har du börjat våga lite sådär PE-tal? Det är lite literpriset på mjölk i butiken. Ja, precis. Ja, no, lite grann. Vi att om den. I, är den dyr eller är det bara högt pris? Ah, okay. Det är inte alltid samma sak. Nej. Det gäller ju även en, en jacka kan vara ett högt pris, men det är prisvärt för att ha väldigt fina då det ja. Så att det är lite grann samma med så här, men Det här kostar mycket, men, men så är det ett fint bolag också. Så där. Så att, ja, men lite åt det hållet. Ja. Men... Ja, för jag, tänker, jag har själv inga barn nu eh, än så, mm. men jag tänker att man behöver... Man, man vill inte pusha det där för mycket, men samtidigt behöver man ju intressera lite så där värde och pris. Vad är det du får ja, och är det du så att, men de ska sägas också att vi, de har en grundinvestering i breda onödiga ja. indexfonder också, Så ja. att om de gör något tokigt. Jag tycker det är viktigt att få göra, ta, fatta besluten själva, ja. men att det finns då ett index i, i grunden. Um, och så börjar vi komma med de här förståelserna. Men det är kul när vi ska köra nu till, till landet på lördag. Då kommer vi stanna på Donken på vägen. Och då så är det så här, ah, ”Pappa, jag kommer ta en stor milkshake, för jag får ändå tillbaka lite av det här”. Ah, just ja, just det. <laughs> <Tittar> ja, det är fantastiskt. Ja, så att det är lite kul faktiskt. Ja. Ja, fortsätt äh, och Förhoppningsvis kanske de lyssnar på Sparpodden nu då? Och inte ännu, men de har gått med äh. i Unga Aktiesparare. Det fick de med julklapp. Mycket bra. Ja, Mycket är. bra. Ja, så att de har fått den här boken uh, som de har applöjt ja, faktiskt. Ung Privatekonomi. Yeah. Ja, har ja. råd med dina drömmar. Exakt. Sådär. Exakt. Och sen så får de den här tidningen som är lagom nivå. Ja. Så bläddrar de det som de tycker är roligt Stockmagazine Stock Magazine. Ja, exakt. Och vår egen, Equity Alicia, var ju med. Ja, där. precis. En intervju. Ja. Så plötsligt känner du hon, känner henne, ja. pappan. Ja. Frida brukar vara med där ibland ja. också. Jag har varit med någon ja. gång i den tidningen. Ja, det, är... Uh, uh, det, det är ju ett jättebra sätt, mm. ett Unga Aktiesparar-medlemskap. För att ja. både få den här utbildningen i både bok och i andra format. Ja. Men de dock... måste, måste det, känner jag, vilja och vara intresserade. Så jag vill inte ja. börja med, med, med EUA, utan De fick komma igång och sen så mm. när de, när de visat att de var intresserade så kom medlemskapet. Som mm. ett på posten. Literally. men <laughs> Literally. <laughs> älskar att du sådär, nu sätter du oss ner vi funderar på vilka bolag gillar vi gillar. Mm. Eh, och börja så enkelt. Aha. och På något sätt så är det lite din strategi också. Ja, exakt. Är de här vanliga... Jag är lika enkel. <laughs> ja. Ja, men det behöver inte vara mycket svårare än så. Nej. Man kan göra aktier hur svårt som helst, Nej. men man måste absolut inte göra det hur svårt Nej. som helst. Jag tänker att de ska hålla det här ganska länge. Ja. Och då spelar det mindre roll om vi klev in lite för högt eller, eller, eller... Mm, fel timer. Ja. Ja. Det balanserar ut sig. Rasmus, vilket fantastiskt samtal ja. om allt från investment banking till internatskola och premieobligationer och investeringsstrategier och däremellan. Ja, verkligen. Du, stort tack för att jag fick ha dig här och pick your brains. Ja, det var jättekul att vara här. Ja, och jag tror att lyssnarna med mig uppskattat det. Nu ska jag låta dig springa iväg och fortsätta utveckla massa fantastiska produkter och tjänster <laughs> Ja. Det behövs. För du, Tack och en trevlig sommar. Trevlig sommar. Tack så mycket.